Dagens Nyhet. Han har blivit en snygg kille, han har blivit en fin kille. Hej allihopa och välkomna till en helt ny video med mig själv, Atleten. Jag är en fin kille, en snygg kille, en fin kille. Hej allihopa och välkomna till en ny video med mig själv, Osardo HD eller Oskar Svenningsson. Och som sagt så har det blivit dags ännu en gång för ännu ett år med Transfer News. Förlåt för jag har inte lagt upp på några dagar nu, men jag som ni kanske hör varit sjuk. Och jag har också testat mig för den här sjukdomen som börjar på C, som man inte får säga för då blir videon gul. Och jag hade inte den här sjukdomen som börjar på C. I vilket fall som helst så välkomna tillbaka till ännu ett år med Transfer News med Oskar Svenningsson. Som ni ser så är vi, eller mass, det ser faktiskt ganska nice ut för det är ingenting här. Det här är mitt nya rum i mitt nya hus. Jag som sagt köpte ett hus alldeles själv. Ett helt hus, ingen lägenhet utan ett helt hus. Ska jag bara. I vilket fall som helst, det här är mitt nya rum i alla fall. Vi ska inte babbla på för mycket. För bomben har i alla fall släppts nu. Lionel Messi, självaste Lionel Messi, lämnat in en övergångsförfrågan till ledningen och styrelsen i Barcelona. Så om jag förstår det rätt så ligger läget till på följande. Lionel Messi har en klausul i sitt kontrakt, eller han hade en klausul i sitt kontrakt om att han kunde lämna Barcelona gratis efter denna säsongen. Då hans hans kontrakt faktiskt går ut 2021. Så hans kontrakt går inte ut nu, så han kan egentligen inte gå någonstans gratis nu. Men jag tror, som jag fattar i alla fall, stod det i hans kontrakt att han kunde lämna gratis efter säsongen den 10 juni. För vanligtvis så är ju säsongen slut runt slutet av maj, början på juni, kanske 5 juni någonting. Och om han vill gå någonstans gratis skulle han göra det innan det 10 juni. Men eftersom, som nu vi nog kommer tillbaka till nu igen, C-sjukdomen, ja det passar i och för sig lite, C-sjukdomen hände och därför blev säsongen lite försenad. Så nu är det som sagt efter 10 juni, men tekniskt sett så är säsongen precis slut. Så just nu, jag tror det här är i händer av advokater just nu, om man översätter engelska till så. Så Messi har i vilket fall lämnat in en övergångsförfrågan till Barcelona. Och ju eftersom, om den här klausulen skulle betyda att Messi kan lämna gratis, har gått ut 10 juni och han har ett år kvar på sitt kontrakt, så har Barcelona i alla fall kommit ut och sagt att deras position i denna frågan är att Messi har en utköpsklausul på 700 miljoner euro. Och that's it. Så att 700 miljoner euro, det är nog lite pengar ändå om man, det är alltså inte 700 miljoner kronor heller, utan det är 700 miljoner euro. Så om vi ska ta ett exempel, när Cristiano Ronaldo lämnade Real Madrid gick han för 100 miljoner euro. Och Messis utköpsklausul är alltså 700 miljoner euro. Så det är ifall någon kan matcha det, eller ifall det här med att han kan gå gratis går igenom. Så på ett sätt så känns det ganska otroligt att Messi kan, alltså ens kan lämna Barcelona på ett sätt. Men som sagt, om Messi verkligen vill lämna skulle klubbar kunna förhandla. Det har faktiskt kommit ut 8 klubbar som Messi, de 8 klubbarna som Messi är mest trolig att signa för. Och hör den här listan som har kommit ut på första plats, eller jag tror inte ens de är rankade. Men i vilket fall, första klubben som Messi blivit trolig att signa för är Juventus. Och vet ni vem som spelar för Juventus? Cristiano Ronaldo. Så tänk om Messi skulle gå till Juventus. Då hade vi äntligen fått se Messi och Ronaldo i samma lag. Andra klubbar som Messi också blivit ryktad att signa för är Inter, Milan, Manchester City. Alltså Pep. Det skulle betyda att Messi och Pep skulle bli reunited i City. Faktiskt Chelsea också blivit med på denna listan. PSG såklart med pengarna och Neymar. Och de två sista klubbarna, Manchester United och sist men inte minst, Arsenal har blivit ryktade till Lionel Messi. Så det här är just nu alltså nästan som ett karriärläge just nu. Messi, det finns en i Arsenal kan inte ens signa det som finns en chans nästan. Men det finns alltså en liten chans. Om det finns en liten chans så finns det faktiskt en chans. Så Messi till Arsenal, here we go, Fabrizio Romano, det blir. Men den klubb som faktiskt är mest trolig enligt mig att Messi skulle signa för i så fall är Manchester City, att han skulle bli reunited med Pep i så fall. En klubb, eller två klubbar till, de tre är inte, vi kan säga de tre mest troliga klubbarna är, som jag sa, City, PSG och faktiskt Juventus tror jag som har en chans att signa Messi i så fall för pengar. Om han inte vill gå gratis. I så fall har ju till och med Arsenal en chans, så det blir. Och om det finns en chans att Messi går till Arsenal så skulle vi kunna säga, tänk er Messi i samma lag som självaste Skodran Mustafi, Kolasinac, David Luiz,
I och för sig är det inte så stor skillnad mot vad Messi har nu, men... Men sen har vi även den andra sidan av vad allt det här med Messi. För han har faktiskt lämnat in en övergångsförfrågan. Det är inte bara rykten, utan det ska tydligen vara bekräftat. För Fabrizio Romano har lagt ut det, och då brukar det vara bekräftat som en fik eller. I vilket fall som helst, så eftersom han har lämnat in den här, kan det inte, eller behöver det inte heller betyda att Messi vill faktiskt lämna klubben. Utan det kan faktiskt vara ett försök att få ut ledningen, eftersom att Messi är Messi. Och om Messi försöker lämna klubben, så kommer liksom alla öppna ögonen på riktigt om att okej, vi kanske måste göra så med ledningen innan Messi lämnar till exempel. Så det kan vara ett sånt trick också, att Messi försöker få ut ledningen och få in en annan ledning. Eller vad fan, jag tror det är ledning eller om det är ägarna. Det är något sånt, jag har inte så jättebra koll. I vilket fall så är det i alla fall kaos i Barcelona just nu. 8-2 uttåg i Champions League mot Bayern München. Ingen tydlig riktning som klubben går emot just nu. Och det kan också vara att Messi vill lämna för att ge plats åt andra i truppen. Eller att han känner att hans tid är över. Eller att han vill få ut ledningen. Eller att han vill gå till City och vinna Champions League för att de är bättre än Barca just nu. Det finns många anledningar vad det kan vara. Och tiden kommer helt enkelt att säga detta till oss. Jättebra översättning på engelska som en fukele. Vi får heller inte glömma att Messi är 33 också, och karriären börjar gå lite så, trots att man även är Messi. Vi ser Cristiano Ronaldo till exempel har gått ner lite, ändå gjorde 30 mål i Serie A, så han, och han är 35 också. Så visst, det finns nog några bra år för Messi. Han kan nog spela tills han är nästan 40, som troligtvis Ronaldo kommer göra. Troligtvis Zlatan som ville 39 snart kommer göra. Så han har nog några år kvar ändå. Han kanske vill prova lyckan någon annanstans. Som i Arsenal till exempel. Fint alternativ. Finkele, fukele, snyggele. Barcelona har även listat några spelare som inte är med i framtidsplanerna. För Koeman som är ny tränare för Barcelona. Till exempel Luis Suarez är inte med i framtidsplanerna. Rakitic inte heller. Umtiti inte heller. Arturo Vidal inte heller. Och en kanske lång sök tanke från mig, men Messi, han är väldigt bra kompis med Suarez, och om Suarez lämnar, ja, det är lite pojklagsmentalitet, men det kanske finns ett samband, vem vet, att båda lämnar och det blir inget. Ryktet säger dock att Pep Guardiola har ringt Lionel Messi, och om någon har 700 miljoner, vilka är det då? Jo, det är Manchester City, PSG och möjligtvis en liten chans Arsenal fick det blir. Men i vilket fall, fönstret kommer stänga 5 oktober tror jag det är för alla, eller om det är för, eller om det stänger helt. Då i alla fall ungefär någonstans. Så det kommer vara ungefär en och en halv, en månad, lite mindre än en halv knappt kvar av det här transferfönstret. Och Premier League startar tror jag det om 6 veckor någonting. Så det är, eller jag vet inte när det startar om jag ska vara ärlig. Jag tror det var 2 veckor kanske, jag vet inte. Om någon vet när Premier League börjar kan ni kommentera det. Men i vilket fall, kommentera vilka lag ni vill att jag ska ta upp i nästa video och rykten. Som sagt, den här videon handlade mest om Lionel Messi. Kommer ta upp det i nästa video också. Kommentera vilken ni tror är störst chans att Messi spelar för nästa säsong. Juventus, PSG, Manchester City, Arsenal eller helt enkelt stanna i Barca. Kommentera vad ni tror och tänk... Kommentera vad ni tror kommer hända med Lionel Messi och vad han spelar nästa säsong. Mitt namn är Oskar Svenningsson och jag tackar i alla fall för att ni kollade på den här videon. Gilla om ni gillade det, kommentera vad ni tyckte, kommentera vad ni tror Messi kommer gå, vilka lag jag ska ta upp och så vidare. Prenumerera om ni inte redan gör det, så har jag bara en sak att säga och det är... Kan blunda och köra Stevie Wonder som Arsenal, Walla är en gunner.